Oj, nu är jag lite... Jag healar mig. De här bakom här. Löp. Nej, fighta. Det var fler från E, från E. En och en. En till. Samma hus som Jaws. Men vi alla går på samma, jag tänkte också. Jag kommer inte längre. Nej, nej. Nej, så finns det ingenting där. Kom igen. Ja, ja, hejsan, hejsan. Pumpen, trevligt. Jo, tack, det är fantastiskt med mig. Jo, super. Jag har ut och fikat hela dagen. Blå pump. Woop, woop. Trevligt. Så vi om det var någon mer som landade här? Jag kollade inte ens. Nej, inte jag heller. En till blå pump den som vi ser. Tack. Nej, tack. Ska jag rappa? No. Hela min chatt säger att jag ska sitta och distracka dem live. Alla mods i alla fall. Du såg ju bara den här dansen, det blir ju direkt en jävla klipp på det. Ja. Det är bara mods som tjatar i min chatt. Kom igen nu! Lite hype för tusan. Har du blivit bannad hos jag så har du blivit jävla anledning, Joel? Förmodligen. I så fall är det mina mods som har bannat dig. Förmodligen så är det för att du gör reklam för dig själv. Eller en spammar. Eller allmänt otrevlig eller något annat. Du har antagligen förtjänat den banningen. Det känns så. Yeah. Jag har tre blå pants, de är så sugen. Finns att det är... Oj, oj. Ja, se till om någon hittar en extra här. Som inte någon är... Och Jerry, jag har en big shield till dig du kan ta. Jag har en mini också du kan ta. Vilken king du är alltså. Tackar, tackar. Tackar. Släpp med kitet. Ja, jag kommer. Den är framför glassbilen, Jerry. Okej, fantastiskt. Den ligger bakom dig. Jag springer mot lootlägga. Dulle är bäst. Han är kung. Tack så mycket för det. King är du som sa det. fortfarande ingen som har sett någon extra AR eller? Nej, det var riktigt dålig loot här. Ja, jag måste hålla med. Det var riktigt dålig loot i Pleasant. Denna runda. Det var folk i loot i alla fall. Det kommer dropp här nu. Vi kan ju drifta där uppe sen. Jag ser folk 75 på andra sidan lutet. Du är en bra bit ifrån oss nu. Du är en nu, bra bit. Jag följer med min dödskamrat. Hallå, TDT. Jag är hack i häl på väg mot dig. Stark. Ja, du får ta den här Elis. Så sticker jag med då. All right. Oj. Var det Rift borta vid hamburgaren eller eller? Ja, det var det. Det var Rift där så vi kan ju ta dem. Från Lutlek. Ska jag är de i mitt huset eller? Ja. Oh, nej nej nej. 665 också. Jag kommer bakom er på berget. Jag får ligga lågt här så. Jag tar Rift och försöker komma bakom dem alltså. Gör det. Vi får en RPG, de är mitt i vattnet 105 och... De matar mot mig. Jag har inget long range. Alltså, det är två i vattnet. Ja. Flicka en 60 HS. 30, one shot. Han är one shot där i oss. Ligger han av 30 också. Och där hoppar det där. En snipe från höger. Den ena är knockad. Han knockade i vattnet. No skin. Kommer han med. Han får inte röra dig, min bror. Oh! Han är jättetaggad. Ett HP. Bra. Ah, sådär ja. Så går det. Så går det.
Jag kommer! Chatten, modsen, lugna ner du. Jag tror det fanns en big shield. Men ta den då, Jerry. Tänker du ta den nu? Ja, tackar. Så har jag en pistol utan. Det finns en... Ja, där. Oh, tack så jättemycket. Någon som har lite heavy bullets, eller? Ja, jag har lite grann. Tackar. Nej, jag är ledsen. Inte ett enda skott. Jag har två campers. Jag har snipeskott om du behöver mer. Jag kan ta några till. Ja. Tar vi vägen? Ja, en bra fråga. Ringen kommer gå tillbaka till pressen. Tror du det? Ja, höger upp i alla fall. Ja. Oj. Ska vi ta en peak på berget bara sen du rör oss tillbaka? Tror du det? Big Shield, Jerry, bakom dig. Grazie. King är du. En material också som du behöver. Ja, tack. Behöver du mer eller? Jag har 999 nämligen. Du får gärna jag droppa en 200 om du kan. Tackar. Nemas. Oerhört tråkigt att läsa chatten nu alltså. Jag tror många kommer, eller någonting, jag tror. Hallå Susanne, välkommen! Du är bättre än ninja på att snipa. Ja, det kan stämma. Ja, kanske var Taylor. Jag uppskattar kärleken så definitivt. Ja. Jag får massa grejer på mig, bomber. Okay. Kommer bil från Lutlick. Vad för grejer får du på dig? Det här är shoten. Bomber. Snyggt. Bomber. Granat. Åh, oh, ja, lisa det här. Från Lutlicken. Bra. Jag bygger mig. Tog han eller? Ja, han är nere i HS en gång. Är ni nere? Nere. Bra jobbat. C4. Bra jobbat, jag ska C4 också. Där var ni hittade. Medkits och allting här. Är det någon som har rockets? Jag har 6 stycken. Nej. Make it. Jo, två stycken. Rockets. Droppa två rockets här. Nice. Oj, hon tog upp dem, jag vet inte. Jo, det gjorde du, men jag har fullt. Jag tar gärna medkit. Jag har också ett. Jag har 3. Åh, oh, tack. Jag har 2 med nu. Är det någon som vill ha sån här, och det du kanske har bättre nytta av de här, jag har ingen nytta av dem. Vad kan man få något? Bouncers, eller vad de heter. Bouncers? Ja. Vad är de? Ja, där. Där, de ligger där. Är ni i fight där borta, eller? Nej, jag har sköt bara sönder lite grejer. Okej. Okay. Jag tror många är här uppe, alltså. Okej. Okay. Tror du? Jag tror det. Ja, jag tror det alltså.
Och så drar hon sig in bakom berget. Uppe på berget. Eller på berget, ja. Och nedanför också. Jag prickar 90. Nej, snipe man. King är du. Bakom oss, bakom. Eller? Bakom oss. En mitt framför er. Bakom oss. Bakom oss också, okej. Okay. Bättre att ta dem bakom oss, eller? Ja, jag kommer. Okej, det är en som är ganska nära nu. Är vi med? En som riftade också. Nu blir det sand... Vad heter det? Macka, det luktar. Jag pushar lite då. Ja. Oj, nu är jag lite... Jag healar mig. De här bakom löp. Nej, fighten. Det var fler från E, från E. En och en. En till. Två har vi mig. Hallå. Bravo. Ring, vi måste hjälpa. Vadå? Vad händer? Det är tre stycken nere vid bergskanten. Och är det någon som har mycket skott i öra eller? Ja, jag droppar på vägen. Eller någon nice. Av jag har nice, typ nice. 1000. Ja, gärna. Jag kommer... Okej. Okay. Jag börjar pusha dem där nere tror jag. Ja, jag hänger med dig. Ingen som har rockets över, eller? Som jo, jag har. Jag droppar en 60. Ja, grazie. Han lootar där framme. Akta han på berget bara. Realism, du får hålla koll på honom. Ja, jag snar på honom. Då tänker jag att det är chansen till honom att... Och den går in bakom. Det handlar om att Och ett skott, knockat. Bra, det är ovanför. Finns medkit och minis här. En av dem där uppe som sköt på dig, Jerry, plockar det. Bör du medkit eller tar du skjuts? Nej, ta. Nej, ta. Jag launchpadar upp till dig. Yes. Jag kommer efter 6. En är vid mig. Så ja. Oj. Enkel. Bra spelat, boys. Vi lever! Jo! Vi vinner. Fantastiskt. 14 kills.